Vi har åkt vilse. Den är svart här, så vi tar den ner. Det går snabbast ner. Jag tror vi kommer ner på fel backen. Jag måste köra guppet! Vill vi se det här guppet här framöver? Bella, kan du berätta om situationen? Välkommen till del 2 utav vår skidresa, och det är många som undrar var Zelda var någonstans. Hon var hos sin uppfödare. Precis, hon var och träffade sin mamma, sina syskon och hade jättetrevligt där istället. Slapp hon sitta i bil i 20 timmar. Vad handlar detta avsnitt om? Skidresan, det är ju som så här. Eikon och Bacon åkte skidor ju. Ja. Inte här, i det här avsnittet. Men jag tänkte, skulle ni vilja se en hel video? För vi har så mycket extra material, så vi kan faktiskt göra en hel video med bara Eikon och Bacon och Bella och Edith. Bara mer i backen. Tycker jag. Okej, hur många likes ska vi göra för att nå det? 2000, okej. 2000 likes, så kommer vi släppa extra material med en hel video. Så mycket att vi gjorde bara med Bella. Ja, men vi får se hur lång den blev, men det var ju det är ganska roligt, för att ni gjorde ju allt annat än att köra där man skulle köra. Men detta är som sagt del 2 utav vår skidresa. En hel dag i backen med både Lis, mamma, Bella och oss. Eller oss, mig. Det är lite skakigt, men ni får se hur det blir. Vi kör nu. Det kommer... Förresten. Innan vi fortsätter, glöm inte prenumerera också på kanalen. Vi är snart uppe i 120 000 prenumeranter. Så sätt vi igång. Tjena, tjena! Varmt välkomna, här ställer vi inne på toaletten. Och sen tjena, tjena, vad händer här? Vad gör du? Vad gör du för någonting? Smyker dig. Vad gör du, Lis? Jag letar efter min tandborste. Ja, okej, jag letar efter din tandborste, okej. Okay. Jag vill inte ha din tandborste någonstans. Det finns någon tandborste där, men det kan förbättras. Varmt välkomna till Kläppen. Vi har en hel dag här nu, i backen. Hel dag här i backen, ja. Du dras till vägen, Elis. Ja. Ja, men Elis. Så jag ställer fram emot en hel dag skidor. Ja. Elis har skidskola idag. Ja. Bella har skidskola idag. Skidskola. Nej. Edith har skidskola idag. Mamma har skidskola idag. Alla har skidskola, inte jag. När ni har skidskola ska jag och Elis. Småbarnen också. Ja, småbarn också. Jättelite barnen. Jättelite barnen? Ja. Ja. De är små som är inne i båten. Ja, det är de. Och jag har ju då råkat anmäla Elis i skidskola level 1. Utifrån hennes skidåkning så borde hon vara i skid level 2. Men vi får se om hon kan få plats i level 2 istället. Det var ju fullt just nu. Men när de har varit på skidskola så brukar de ju träffas alla skidlärare och diskutera om det är någon annan som behöver gå över till en annan. Eller kanske någon i grupp 2 som behöver gå över till grupp 1 till exempel. Så att vi får se. Jag ska till skid. Jo, du ska till skidskola. Klockan är 1. Nu. Nu, klockan är... Vad är klockan? 2. Klockan är 8:30 på morgonen. Han är på morgonen. Vi håller på att göra oss färdig för att be oss ut backarna här nu. Vi har precis satt ett fokus. Hallå grabben! Okej, ska vi börja ta på oss kläderna? Det blir ut nu. Okej, välkommen. Hela familjen står här i backen, redo. Edith, är du redo? Yes. Edith, du har åkt här innan, så vi litar på dig. Att du hjälper oss att hitta rätt här. Hon har inte åkt här innan. Nej, vänta lite. Jag får inte på mina, skidor först. Och Elise, du åker bakom oss andra. Ja. Katrin åker längst fram. Längst bak. Längst bak. Edith, du visar vägen. Vi ska ner här nu. Och sen så bromsar vi bara. Ja, men du kan ju få upp lite fart. Så jag åker först. Eller Edith ska åka först. Bra jobbat. Vänster där, ja. Så, sätter du där och tar liften upp. Ska ställa jag ta liften upp? Ja, det är klart du ska. Nej, jag kan inte ta den. Så. Här kommer en här. Fångar du den? Nej, ja. 1, 2, 3. Oj då, vi missar rumpan. Ta nästa. Det är bra, Elis. Bra att du släppte den. Nästa finns ingen. Nej. Ta den, ta den! Ta den, Elis! Det går inte. Akta nu bakom mig. Nu får den i huvudet. Så, nu kör vi. 1, 2, 3. Snyggt jobbat. Du, jag kommer med det här huvudet här uppe. Sådär, ja. Ja, men so far so good alltså. Jo, bra älskling. Här är så här transportsträckan ner. Ski in, ski out. Okej. Fan också. Skitsamma. Vi har åkt vilse. Tänkte vi frågade några här hur man, alltså just med transportsträckan och sånt här. Och då sa de åker den här och sen åker den vidare upp. Men vi ska inte hela vägen upp, vi ska gå ner och möta upp de andra. Så att vi får se hur... Kan jag få en av dina stav? Ja, tar du en av mina stav. En trollstav? Ja. Nej, det skulle vi be oss neråt.
Vi går bara högre och högre upp nu hela tiden. Vi ser att det finns skyltar här framme. Så vi ser vad de säger, skyltarna. För i det här en ankarlift så ska vi inte ta den upp. Här finns en backe här nämligen. Jag tror den är svart. Vi tar den ner. Den är svart här så vi tar den ner. Det går snabbast ner. Nej! Nej, skoja bara. Det går bra, Elis. Ja! Ja! Jag kommer inte svara dig. Okej, ja. Du tar det försiktigt ner här nu. Så ihopa med skidorna och bara åk rakt ner, sen bromsar du när du kommer ner, okej? Okay? Framför mig. Så jag åker framför dig? Ja. Titta vad pappa gör nu. Jag gör nu bara åk rakt ner. Så här, åk rakt ner. Och så bromsar vi här nere, så. Bra Elis, ihopa med skidorna. Så. Och för mycket fart, upp där uppe till Bella. Alltså kolla vilken proffs. Ihopa med skidorna älskling, det är ingen fara. Här är bra snö. Kör vi! Jalla, jalla! Nu ska vi åka gondolen upp. Nu ska vi åka en sån här boxar. Ja. Är du med den? Ja. Samtliga redo. Bäck står där framme redan. Så, nu slutar den funka. Nu får vi gå upp snett. Går vi försiktigt där? Ja, jag får kanten. Ja. Det är inte så bra för mig, eller? Men det där var ju sjukaste. Så där. Sitter vi i premiärturen. Åh, vi gillar ju kärlek. Mm. Ja, det gick bra ju. Det kom av. Var är Beck? Där är han. Där är han, hallå. Han kommer inte av. Nej, han kommer inte av. Jag hänger kvar. Sitter kvar i liften. Det är en stund. Ja, egentligen. Okej, här är vad är detta som heter toppstugan då som ligger här? Som jag tolkar ska vi upp ditåt där. Eller nej, ja, där finns lite där. Ja, vi går dit där. Men här, jag tror här går den långa här borta. Det är så intressant. Första gången på toppen. Ja. Det här är lämmeltåget där. Vi tar det här lämmeltåget då. Det här då kommer vi ner. Let's go. Vänster. Brita. Känns det bra? Ja, det är okej, men ändå... Ändå inte. Ändå inte. Har vi Bella. Mip, mip, mip. Nej, det är svart. Det är den avstickaren vi inte ska ta. Här är också svart, så den tar vi inte. Nu får vi upp farten här, nu jävlar i det. Mjuk i knäna. Ja. Kör vi. Ont, ont. Ont, ont. Jag har inte något att säga att det är Asta. Kom Bella. Bromsar inte alls liksom. Bromsa! Bromsa! Går det bra? Ja. Nu kommer vi upp igen. Nu har vi åkt ankarlift. Eller nej, det gjorde fan inte sittlift. Ankarlift. Hej Bella. Nu får vi prova en annan nedfart. Men den lämmeltåget åkte vi precis. Och det var ju... Det var riktigt, riktigt bra. Den kommer Elise kunna åka utan problem. Jävla tunna. Kolla landskapet. Jag tror inte att få en jävla skida i huvudet. Vi ska åka den här gröna, sen svänger vi av till den blåa där. 21an, sen kommer vi ner till Trantorget igen. Och den blåa är ju lätt. Det kör vi. Så då ska vi ner höger här då. Höger. Nu ser man horisonten här. Ja, vi kör lite, där är inte så brant där så att... Kör dit där, sen svänger nu. Vad sa du? Ja, så håll höger där. Ni ser den blåa skylten där. Annars handlar jag med det svarta. Det vill vi inte. Ja, det bestämmer ni själva ju. Men släpp på lite grann där. Ja. Bra, Bella. Bra, Edith. Bra, Edith. Bra, bra, Bella. Bra, Bella. Första. Tänk på att du ska luta dig mot den skidan som är lutande. Ja, så ja. Bra, Bella. Ja,
Men det är när du svänger som du ska lyfta upp den liksom. Så ja! Som du märker så är det lättare när du får farten. Ja, jag vet, det brukar ibland vara att man har lite problem med en fot. Tänk på att du ska lägga vikten på den skidan som lutar neråt. Alltså den som är neråt, det är precis. Jag tror vi kom ner på fel backe, men det gör ingenting. Kom ni på fel backe? Ja. Vi kör ner här. Jag kan inte komma upp ändå, så att det... Nej, men alltså det är grönt här, så att det... Går det bra, tjejer? Lämmeltåget där nere. Eller där uppe kommer Elise kunna åka utan problem. Och ni också, den är... Jaha. Jag och Elise testar vägen hem. Vad vill du ha nu, Elise? Våffelstugan är det. Det är mycket varm och boj. Kolla då. Vad har vi mer beställt? Våfflar. Skål. Oh my god. Det är så perfekt ju. Jag har kollat på pappas gaffel. Vi tappar det nu. Ja. Ska du ha en? Ser det ut? Ja. Ja. Ja, vad ska du nu, Elise? Va? Vad ska du göra nu? Skitskola. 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 Nej, stor troll. Stor troll. Vi råkade anmäla Elise i ett, så... Men det kommer gå jättebra, eller hur? Elis borde gå en högre grupp, men ja. Får se om jag flyttar upp henne, som vi sa igår. En is, vad är det för någonting? Istapp. En istapp. Vem tog ner den till dig? Du. Istapp. En fin istapp. Kom det aldrig så när det snör hemma hos oss för? För att det är så här vi får alldeles så mycket snö hemma hos oss. Vi har haft det här. Men det är inte så kallt hemma hos oss. Jo. Det är okej, ja. Det är kallt. Lite bra fisk, var det kul? Ja, ni ska gå bort och träffas igen. Vi kommer bort och åta. Är det kul, mamma? Jättekul. Och sen kommer jag säga tack och gör massor med snö. Och när vi säger snö, då kastar alla, eller hur? Ja, bra. Är ni beredda då? Tack och gör massor med snö! Yes. Premiärturen. Är det så? Yes. Elise. Premiärturen. Du är trött nu, Elise. Du är trött, Elise. Ja. Nu ska vi åka skidor från de höga backarna. Nu ska vi åka hem till Elliot och William. Ja, de är dina hemma. Boys. Dina boys. De vi vill åka skidor med. Ja. Det är lugnt och skönt att åka upp i denna gondolen. Varmt framförallt, den här kylan. Nej, det är blåsten liksom. Det är nice. Så, vi ska inte ditåt, vi ska rakt fram. Så följ efter henne. Jävlar. Vad sa du? Nej, precis. Bara för att det är jättebra, Elise. Man ska svänga. Bra att Elise har timmar jag ska göra. Kolla Bella, såklart. Men jag har där. Men det är bara, gupp! Jag måste köra guppet! Kolla mig! Jag är proffs! Jalla. Jag vill se det här guppet här framme. Nej, det är så. Jo, kom igen nu. Nej, men... Ja, ja. Ja, jag ville se dig köra för den här. Nej, men det fick vi inte. Vad gör du? Snyggt. Oj då. Det här ska bli intressant att se, för den här gröna backen lutar väldigt mycket. Den är inte så bred heller. Bromsa nu, Elise. Bromsa. Bromsa. Snyggt! Vilken bromsning. Nu måste vi åka zigzag, okej? Okay? Som du har lärt dig i skolan. Ja, så ska vi ner här. Precis sådär. Och så glöm inte bromsa också. Så. Nej. Bromsa. Mer zigzag. Mer zigzag. Bra. Bra jobbat, Elise. Bra jobbat. Det här var rätt brant, denna gröna backen. Jag får upp så trilla här. Nej, förlåt. Går det bra, Isling? Ja, jo, den är grön. Jag vet inte vad som händer här. Någonstans in i skogen så hör jag Bella och Edith. Hör ni? Aj, ja. Hallå! Vad gör ni? Ni får, nej. Bella, ni får åka där. Nu får vi se dem här på detta gruppet här. Nu får vi se dem här. Här blir intressant. Här. Här.
Men det är bara att åka nu. Ni kan inte bromsa där, det är bara att åka. Vi kan ju gå. Jag kommer inte bromsa. Men lägg ner telefonen så kanske du inte ramlar. Jag kommer till där. Ja. Så. Åk nu. Få upp nu fart här så kom upp här, annars kommer ni bara backa. Ja, det där går bra. Men... Oui. Oj. Kom ut här ju. Ja. Woho! Det går jävligt snabbt just nu. Nej! Ja! Fast den gröna backen där, den var ju väldigt snäv. Ja, det var den backen. Och jag kan säga att Lemmeltåget är mycket lättare. Alltså mycket flakare. Nästan som en riktig barnback rakt igenom liksom. Det är den som är 3 km lång. Elise, vad gjorde du där? Vad sa hon? Då fick vi faktiskt höra här att ser du de här statyerna, Elise? Det är faktiskt vägen ner till Trolle och Trollas hus. Ja. Ska vi åka ner och kolla, Elise? Ja. Jag tror deras hus är om man svänger första in, tror jag. Där. Va? Där. Ja, första tror jag där in. Oh, här har de lagt lite sådana block i vägen. Är du klar det? Okej. Okay. Ja. Trollslope står här. Trollslopen. Här måste vi ner ju. Kolla läget. Höger här. Här har vi Trolle och Trollas gård också här nere. Här är det till höger. Här är Trolle och Trollas hus. Eller det är deras gård. Det ser ut som om de har gått iväg någonstans. De kan borta. Bella, kan du berätta om situationen? Vadå? Mamma ramlar. Hon känner att vad fan vad mjukt det är här. Jag lägger mig ner här. Ja. Skulle kolla snön. Ja, det var kolla snön. Verkligen. Hur var snön, mamma? Det går bra idag. Ja. Det går bra idag, ja. Okej. Okay. Ja. Det roliga var att jag stod still och ramlade. Ja, men jag såg det. Det är lite så jobbigast när man står still. Kan du inte resa dig upp också i den här riktningen? Jag säger bara så. Det är bara... Lider vägen. Sådär, ja. Där stannar vi. Avsnitt 2, en 3 kommer komma också och sen som sagt 2000 likes om ni vill se extra material med Icon och Bacon och Bella och Edith. En hel video bara med. Och där tänkte jag att då får du, kan du prata lite grann innan och så här berätta om det, för så får du se vad det handlar om liksom. Ja. Det fixar vi, okej? Okay? Mm. Så att glöm inte att prenumerera, bli ner för mer, kom lite tumme för den här videon, ses vi i nästa video. Så hej då!